Där satt vi på taket. Here you are, sir. Så, mina brar. Tar vi först det lilla glaset. Så slipper vi det ned i det stora glaset. Yes. Vi får då, mina damer och herrar, det vi kallar en ubåt. Skål! Kan också drickas med vodka. Då heter det rysk ubåt. Eller karlskrona kom det. Ah, oh, there you are. My God, I thought I'd lost you forever up there, you know. Is there enough room for us in there? Yes, of course. Thanks very much. Sit down and have a submarine. Oh, why not indeed? Stig H. Olsson. Vilken jävla sopa. Maggie. Nej, men Stig, vad gör du? Vadå?